I den här uppgiften så ska jag bestämma exponenten x. Och det jag gör här är att jag tittar på vänsterledet först för sig här. Så jag skriver vänsterledet här. Och så skriver jag a genom b roten ur och så sen a genom b och så sen är det roten ur alltihop här. Om jag har ett tal här, om vi kallar det roten ur c här. Så roten ur c, det kan jag skriva som c upphöjt till 0,5. Eller om jag vill och skriver det i bråkform så kan jag skriva det c upphöjt till en halv. Men i alla fall, roten ur c är lika med c upphöjt till en halv. Så kan jag skriva om det här som står inom det innersta rotentecknet. Som a genom b. Jag börjar med det här. A genom b. Inom parentes upphöjt till 0,5. Sedan ska jag multiplicera det med a genom b. Och så ska jag ta roten ur alltihop här. A genom b upphöjt till 0,5. Det är detsamma som a upphöjt till 0,5. Delat med b upphöjt till 0,5. Sedan ska jag multiplicera det med a genom b och så ska jag ta roten ur av allt det då. Då får jag ju här att här a, det här är detsamma som att ta a upphöjt till 1 och det där är detsamma som att ta b upphöjt till 1. Så då kan jag ju ta att addera ihop exponenterna här eftersom att täljaren är likadan och nämnaren är likadan. Så då får jag då, alltså basen i nämnaren är likadan. Så då får jag a upphöjt till 1,5 delat med b upphöjt till 1,5 och allt det roten ur. Och roten ur, det var detsamma som att upphöja till 0,5. Så jag kan skriva där som a upphöjt till 1,5 delat med b upphöjt till 1,5. Och alltihop det där upphöjt till 0,5. Då får jag a upphöjt till 1,5 multiplicerat med 0,5. Det är detsamma som 0,75 dividerat med b upphöjt till 1,5 multiplicerat med 0,5. Det är också 0,75. Så här har jag mitt svar. Nu tycker inte jag att 0,75 är så snyggt utan jag skriver om det i bråkform. Så jag får a upphöjt till 3/4 dividerat med b upphöjt till 3/4. Det tycker jag ser mycket bättre ut. Så nu har jag alltså skrivit om det här. Och det här kan jag skriva som a delat med b inom parentes upphöjt till 3/4. Och om nu jag tittar på högerledet så var ju det a genom b inom parentes upphöjt till x. Och eftersom att vänsterledet var lika med högerledet så måste ju då a genom b upphöjt till 3/4 som var mitt vänsterled vara lika med mitt högerled då upphöjt till x. Och om den här likheten ska gälla så eftersom att basen här ser likadan ut då måste exponenten vara likadan. Alltså måste x vara lika med 3/4. Så svar. X är lika med 3/4. B-uppgiften följer som en egen film.